Kärnvaktsnivar och skärtligt välkomna ska ni vara till Far Cry 5 Lost on Mars. Oh, där. Jävlar, du har spacesuit på dig. Ja. Rocket man. Nice, okej. Okay. Åh, jävlar, hoppar jag. Wow! Okej, okay, så som vi sa i förra avsnittet av Far Cry 5, i den sista delen där när vi, ja, om ni inte har sett den än så vill jag inte spoilera det. Men så ska vi köra de DLC som finns också i Far Cry 5. Och ett av de DLC:erna som är ganska nya är Lost on Mars. Och här är vi. Ja. Fast på Mars eller någonstans. Det var typ han som vi tyckte om allra minst i Far Cry 5. Som beamade upp oss. Vi är ju Nick Rye typ. Och han beamade upp oss hit. Och det är ju, jag vet inte vad vi ska göra faktiskt. Och Nick Rye är faktiskt en av de grymma snubbarna. Ja, han hjälpte oss med flygplan och grejer. Ska vi in genom här dörren? Ja, där. Oh, what? Det var hans huvud what? Där. What? Herky Dirk. Oh my god. Och jag hör knappt vad han säger. Hör du vad han säger eller? Ja, hörde du? Nej, inte längre. Nu är han helt stum. Jag hör inte vad han säger. Vi ska nämna det med att det kan vara så att mitt i det här avsnittet så kraschar spelet för antingen mig eller dig. Troligtvis mig då. För att de ska typ ha någon server maintenance. Så vi får se hur det går. Vi kanske överlever. Ja. Eller så gör vi inte det. Vi får se. Vi får försöka hålla vår internet så jävla bra som möjligt. Ja, och du får lyssna nu ordentligt på vad han säger, för att jag hör ju inte. Jag kan ju läsa texten, men... Ja, men! Du kan... Fan! Oj, find the energy cores. Okej. Nu har jag honom igen. Eller det var jag som pratade, just det. Ja, det är du som... Nu snackar han. Nu har jag honom jättelågt. What? Vad fan händer med honom egentligen? Kan inte speak up? Jag kommer inte in där. Ska vi springa runt? Här! Aha. Fine. Jag tog en energy core. Och där är något mer energy core. Eller när du ska... Wow. Restore power to the control center. Ja, då kanske vi kan höja volymen på honom också. Ja, fan vad gött. What? Wow. Oh shit. Behöver inte ha en lampa i ångar va? Nej. Är det hans kropp där nu eller vad är det? Jag menar. Och den där har jag tydligt. Control center restored. 5%. Anne. Alltså det här är ett helt annat spel från Far Cry 5. Men hur fan satte sig Herc i den här situationen? Ja. Ja, vi ska gå till the green barrels. Ja. Oh. Loot barrels. Oh, jag ska inte säga det där högt. Vad han sa. Men, vad var det han sa? Säg det högt. Nej. Här finns en teleporter. What? Och ska vi teleporta oss nu? Jag tror det. Teleporta. 3D-printer. Fast travel unavailable. Åh, kolla. Vad heter du, 3D-printer? Ja, vi kan 3D-printa vapen. What? Jag tar den här. Jag 3D-printade med det som vi hittade i de gröna barrelsarna. Oh. Så nu har jag en Pew Pew. Ja, oh, en blaster of disaster. Jag vill ha en sån här. Så, nu har jag en Pew Pew också. Kan jag pewa med den? Ja, det kunde jag. Collect Herc's head. Okej. Okay. Okej, vi ska collecta honom. Jag tog han. Ska du springa runt och hålla i honom nu? Eller? Ser du att jag håller honom? Nej. Nej, jag har den där i fickan då. Inte. Stoppa ner i bakfickan. Okay. Hej! Och välkommen till Mars. Lost on Mars! Jävlar, de är ju för fan rollercoasters. Jävlar! Värsta nöjesparken för fan. Fy fan, jag vill åka en nöjespark. Var shit, den stängde du fan nästan. Dunk! Wow. Ja, det var bra att du inte gick rakt ner för stupet här som försökte göra. Okej, så vi ska rädda Mars. Från, det var, hade kommit massa typ spindelaktiga aliens. Är det... Jag hör någonting. Vad fan är jag? Relax man, it's just Mars. Tack för det. Jaha, fy fan vad bra, Herc. Ja. Stay up, what? Stay off the dirt. Shoot it, please. Var är spacecrab? Oh, där! Där! Oh my god! Döda spacecrabben! Den är ute efter mig! Jag fick den. Så om, det är det som på i Half-Life 2? Oh, alltså, det kanske det är. Vi fick inte gå på... Vänta, vi testar. Ja, det är så, ja!
Åh, den är precis här! Shit! Skjut den, skjut den. Hade den något som man kunde loota? Ja, man kan loota pengar på den. Gött. Åh. En till. En till. Hon är död. Vänta. Men om, varje gång jag går ut och lootar för den där då, så kommer jag komma nya. Exakt. Fan, det kommer till. Åh, oh, den där kommer precis framför mig. Åh. Oh. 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 Så, nice. Ja, den hoppar upp hit, så nu kan vi loota den sista här. Ja, oh, nice. Bra, då behöver vi inte gå ut där mer. Fan, vad äcklig. Oh my god. Åh, här finns det pengar. I de här lådorna. Pengar. Jag vill också ha lite. Ja, oh, ska vi climba towers? Ja, ska vi hoppa upp då? Eller? Ah, kolla. Kolla, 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 kolla. Du har lejonkungen spetsen här. Och sen så bara wask. Fan vad bra. Hoppa. Wask du då. Nice. Och kolla, vi har till och med en kolla, hur ser jag ut nu? Håller jag fram någonting framför mitt huvud eller? Nej, du bara håller bak ditt vapen. Ja, det är om man trycker på binoculars. Kikar heter det på svenska. Vad är det? Säta. Säta. Där. Jaha, nej, du bara håller dig själv på rumpan. Ja, men exakt. Jag kan se bättre om jag håller mig själv på rumpan. Ja. Du nyper lite i högra skinkan och bara, bättre syn, tack. Frågan är hur det här funkar, hur håller de här sig uppe? Jag har ingen aning, men det är, it's Mars, you know. Ja, it's Mars magic. Är det där Mars måne? Kan lura dig ända till Skåne. Ska vi hoppa upp här? Oh, snyggt hoppat, jag landade nästan på dig. Restore power. Vill du aktivera den eller? Jävlar. What's? Vad händer nu? It's Mars, you know. That's supposed to happen. Det kan vi dra som anledning till allt som händer. Ja. Det var Mars. Oh, har vi tillräckligt mycket cash för att köpa en bil? Nu är det 6 minuter tills maintenance. Oh my god. Vi kan hinna göra något kul. Vad fan? Okej, okay, fortsätt där. Jag kan inte köpa något annat. Jag kan inte köpa något annat än. Nej, inte heller. Allt var låst. Oh, nu, punches and bunches. Nu fick vi den. Den unlockades precis. Åh, va? Vi har inte tillräckligt. Vi behövs 250 till. Vi kan hoppa ner här, va? Jag tror det. Jag är det fall damage i Mars? Det ska jag testa nu. För fan vad jag tror det fall damage. Nick Rye, everybody. Nick Rye. Jag trodde verkligen att det skulle funka, men sen när han började liksom tappa balansen i luften, ja, och bara no. Kan vi teleportorta nu här eller? Ja, vi kan, men bara tillbaka till basen, så det behövs inte. Men kan vi hoppa ner då lite försiktigare kanske? Jag tog skada fortfarande. Jävla, bara det lilla uppstår. Det känns ju inte som att man faller så jävla snabbt, så att... Nej, hur fan kan man ta skada av det? Jag fattar inte, det här bullshit. Ja, men det är Mars, you know. Okej, okay. Vi ska väl in här in. Boy, ja, fan. Spring inte på det bruna bara. Okej. Nej, men nu sprang du på det bruna igen. Nej. Jag tyckte det. Okay. Det var inte mitt fel. Nu ska vi in här. Du, behöver du en hand eller? You need a hand? Aha. Ja, det var Hurt's hand. Ska vi hitta hela Hurt's kropp? Vi ska hitta hela Hurt's kropp. Är det det som är vårt mål här? Oh my god. Oh, vänta, ska vi använda hans hand för att... Oj, hallå. Oh, vi kan se hur många body parts vi har. Jaha. Kul. Wee! Akta dig, brune. Vad är det? Det ser inte brune. Ja, men det, ja, jag trodde du menar liksom. Jag trodde du menar att det var brunt. Någonting som kom ut. Någonting som kom ut. Ja, där, och de är. De är många. Oh my god, de är som mullvadar. Kan jag skjuta på det som åker omkring eller? I marken. Det är nog inte så jävla bra att göra. Men jag menar, vad är det värsta som kan hända? Jag står inte ens på det bruna. Swap weapon, jag har inget annat vapen. Ska jag springa fram och slåss med dem, är det där de vill? Skjut dem, Marcus! Ja, gör det! Det känns inte som det. Jag sa ju att det var en dålig idé! Men jag hoppar inte ens på det bruna! Nej, men du sköt dem i nyllen! Nej, jag sköt inte ens! Här stod jag!
Och då bara kom de bara och ville döda mig. Ja, men för mig såg det ut som du sköt ett skott rakt i nylle bara. Ja, när de hade kommit upp, ja. Skjut den där. Pew. Pew. Nej, men om du skjuter så kommer ju alla upp. Är det så? Det är lite freaky faktiskt. Åh, Half-Life 2. Ja, de har ju faktiskt snott idén lite från Half-Life 2. Ja, det är helt copycat alltså. Ingen annan får ha pelvic den area. Ja, det var en till kroppsdel där. Ja. My pelvic area. Hoppa bra nu, Marcus. Här är jag. Fy fan, kolla vad det är. Plockar upp hans rumpa. Space jets. Ja, oh, fick liv här med. Space bandages. Ja, oh, spaget. Åh, kolla, vi kan flyga nu. Va? Wow, jetpacks! Vi fick det för att de satt på hand, tror jag. Men kommer inte vi dö så fan om vi faller hela vägen igen? Nej. What? För oss, så nu tar vi inte valen med sig. Vad är det här då? Ja, oh, det är massa energy-grejer. Yeah! Dismembered, completed. Dismembered, completed. Vad är vi... Ska vi dit nu, eller? Jag antar vi ska vi. Ja. Oh, you have to find the rest of me. Tap C to hover. Åh, kolla på mig. C, så bara. Åh, det kommer folk här uppe ju. Oh shit. Det här är inte folk. Jag vet inte, vad är din definition av folk här? Men det här är inte folk. Jag dömer ingen. Folk får se ut precis som de vill. Om de vill vara space-krabbor blandade med spindlar, då får de vara det. Ja. Ah, ja. You're afraid if I become a robot, I'll try to kill you, but I promise I won't. I'm gonna be a good robot. Vi ska göra honom till en robot. Det ska jag väl inte. Jo, han sa det. Har du en sån där grej bredvid dig? Vad har jag för grej? En sån där grej, du vet. Men du är här uppe. Här uppe är det någonting. Missar någonting här uppe? Vad är det här? Ja, det är liv bara. Space bandages. Pew. Pew. Jag dör rätt nu, vän. Kolla, vi får space bandages. Och vad är det här? Jag fick grenados. Oh, grenados. Vad fan gör den? 8, vad gör den? Grenados. Nej, grenadios kanske det står. Grenadios. Ah, som granater och sen adios på spanska. Som betyder hej då för alla som inte kan spanska där ute. Por favor. Gracias, señorita. Okej, då ska vi ner dit bort. Men vi dödade space crabbarna här uppe. Jag vill kasta grön adios på dem. Ah. Jag missar. Hur mycket pengar har du nu? Jag vet faktiskt inte vart man ser. Wow. Oh no. There it crashed. Error. Nej! You have lost connection to the host. Men det är ändå en perfekt timing. Då kommer vi att fortsätta med det här. Det kanske blir ett kort avsnitt, men vi kommer fortsätta med det här i nästa avsnitt av Far Cry 5 Lost on Mars. Så om du gillar Far Cry 5 Lost on Mars och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där knappen, prenumerera om du inte har gjort det. Så hörs i nästa video. Ha det så bra och hej då! Hej då! Okay, you have lost connection to the host. You will be returned to main menu. Fuck you for trying to make a YouTube video. Okay. Fuck you. Ja, men det är ju Mars. Ja, det är ju Mars. Ja, det är ju Mars.